God morgon, god morgon, eller god middag. Klockan är faktiskt snart 12. Vi har kört ifrån Kiruna ner till Gällivare just nu. Det var ingen fest på campingen i natt, det är lite skönt. Nu står vi här vid någonting som heter Kåkstaden och det skakar ju något för jävligt, höll jag på sig, men det var inte riktigt rätt. Ja. Men vi tänkte gå och titta lite här. Det gamla bostäder som gruvarbetarna själva fick bygga. Och de blev kulturminnesmärkta när hela området här skulle rivas. Vi kan se här är helt öde, tomma hus. Ja. Malmberget i alla fall. Mycket finns här. Skönt. En sån här så kallad first impression. Jag har ju aldrig varit där heller.